om ni inte sett det har Johan lagt upp på sin Snapchat story. Hejsan allihopa! Jag vill att ni gör roast videos på mig och lägger upp på YouTube med hashtag Johan suger. Ni får göra hur ni vill, this track snackar skit blablabla. Och skriva, ni har tills måndag. Och när jag spelar in den här videon är det söndag, så jag har fan bråttom. Så jag tänkte att vi tar oss en liten titt på vad folk har lagt upp hittills på hashtag Johan suger. Johan suger. Här är en kille som har lagt upp en diss track på El Chili, skriver upp El Chili. Vad har du att komma med? Okej, du säger att jag ska roasta, fattar. Måste bara ta upp detta innan du börjar odla pattar. Va? Va? Ta inte detta personligt, du är fan 17 år. Men din intelligens är vid mina tår. Nej, det här håller inte. Det här håller inte. Ditt ansikte får alla tjejer att vända sig bort. Din mamma tyckte synd om dig så hon gjorde abort. Han lever! Jag lägger två bars. Och så sitter du tyst. De andra två barsen. Hallå, jär, han säger ingenting. Det här håller inte. Vi ser vad mer som finns. Vi ser här, El Chili Roast, hashtag Johan suger. El Chili, om det är så du vill ha det, då är det så du ska få det. Och så börjar jag. El Chilis panna ser ut som en landningsbana. Nej, ska se så. Ska du inte hämta Totten Mattes mörs? Jag hörde inget. Skoja. Ojsan, bojsan. Kör lite hårdare. Chilis mamma utan tvekan Laila Bagge. Nej, det här håller inte. Han var inte on beat och det var inte ens någon diss track beat. Det var såhär Mogge och Hugge. Vänta, vad sa han? Johan luktar bajs. Du har tandlån i dina tänder. Luktar bajs. Nej. Du kökar slog som luktar bajs. Va? Yeah. Yeah. Alltså nej. 11-åring roastar El Chili. El Chili, du tror att du är kul. Men senast jag kollade var det bara du som skrattade. Vet du varför? För att du är ful. Va? Du var nominerad i två kategorier. Du kunde inte ens vinna över några fejkade spökjakter. Vet du varför? Du vägde mer än 10 elefanter. Nej, det håller inte. Så det ser inte ut som motståndet är särskilt svårt. Ska fucking ta över den här hashtag Johan suger. De har inte en chans. Jag la legit typ en halvtimme på att skriva det här. Så jag har skrivit några bars här. Som jag tänkte göra diss track till honom. Jag faktiskt hittat ett beat. Här, hittat ett asbra beat som jag vill använda. Men det kostar $30. $30! Vad gör jag med mitt liv? Jag lägger $30 på ett jävla skämt. Fuck, let's go. Så nu jävlar, nu, nej, nu kör vi. El Chili, Mr. Mega Big Team. Är det din kanal eller min? För det där är mitt skit. Du lägger ut en selfie på Snapchat och skriver diss me. Jag säger som Donald Trump, du har fuckat upp. Kopierat mig sen daget. Inget fel med saken. Långt ifrån den enda som har stulit från mitt content. Yep. Men du kontaktar Splay och be dem kontakta mig så att vi kan spela in i GTA. Yep. Lame. Det var länge sedan vi sågs, men jag minns det som igår. För du luktar som man nyss har gödslat bajset på en gård. Det är fucking inget rekord, hur man kan ha så fullt hår. Ica Basics version av Macklemore. Om ett flygplan måste landa långt ifrån Arlanda. Launa, det finns alltid plats i Johans panna. Glömde att klä på sig när han skulle ut och handla. Kicken var så liten att bruden bara måste stanna. Aldrig varit smart, mamma mannen. Är du tappad bad om att du ska bli bränd på mina bars när jag rappar? Du tror faktiskt du är rolig, jag vet inte om du fattar. Skulle aldrig blivit känd om det inte var för din pappa. Okej, mannen, ärligt talat, big up. Din kanal går bra och mina subs kan inte keep up. Varje dag ser jag på dina videos och shit. But jag kommer aldrig glömma dagen du sa du var big sub.